Cola addict refuses to stop drinking 30 cans of cola a day. Det är ungefär 10 liter cola om dagen. Vi har tittat på en liknande video innan med en kille som heter Josh som bara åt pizza. Har du inte sett den videon? Säg den, den är rolig. Jag antar att det här kommer vara något liknande. Det är från samma tv-program i alla fall. Från TLC UK. Amy's staggering consumption of cola means she's showing... Cola means... Ljudläggningen i sådana här program är så rolig. Det är så jävla dum. Okej, men här är hon i alla fall. Amy. Amy the cola addict. Means she's showing signs of diabetes at only 20 years of age. Amy. Okej, så hon har fått diabetes typ 2 antar jag. Det är ju inte typ 1 för den är genetisk. Hon har alltså fått typ 2 diabetes vid 20 års ålder från druckit så fruktansvärda stora mängder cola och konsumerat så fruktansvärt mycket socker. Amy! Amy, you don't want to go there! Jag har i och för sig inte typ 2, jag har typ 1. Men fortfarande, it's not fun! It's not fun, don't go there! ...has finally agreed to cut down. But in order to do that, she'll need the support of her entire family. Okej, så här har vi då alla inblandade i det här dramat. Vi har då, ska vi anta att detta är någon bror, kanske? Kan det här vara mamman eller en syster? Jag vet faktiskt inte, det är lite, it's hard to tell. Här har vi Amy herself. Och sen så här har vi en av programledarna. Jag kommer inte ihåg vad han är nu... Är han psykolog? Jag minns inte, han är något. Han är en programledare i alla fall. Instead of the family enabling Amy's addiction, I want the family to help her be... Det är definitivt mamma. Det där är ju inte en syster. Det är, jag tar tillbaka det. Det är absolut hennes mamma. Natasha, you smuggled in a soda when Amy was waking up from surgery. Oh my lord. Okej. Okay. Såna här föräldrar. Men bara om ditt barn är beroende av någonting, inte fan kommer du ge det till dem då? Det är väl superdumt. Eller om det är så uppenbart att det finns ett problem involverat. Vad fan håller du på med? Yeah, I did. Yeah, I did. Boos. Nej, du är inte boos. Du är dum i huvudet. You buying her a substance that for her is something she is trying to give up is in some way enabling and helping her to continue this pattern. Din idiot. Åh, ditt huvud. Hon har också aktivt försökt sluta dricka så mycket cola för hon vet att det skadar hennes health. Och då kommer ändå mamman och köper. Hon har aktivt sagt jag ska sluta dricka cola. Och sen går ändå den här idioten och köper cola till henne. Det är som någon som bara, jag försöker sluta med heroin. Ja men här, ta den här spruta, det blir kul! I need a commitment from this family from now on that there will be no buying soda by anybody in this family. Titta på dem. Oh my lord, de sitter här och smörkar. De vet att nej, vadå det, jag kommer att köpa cola. Jag vill också ha cola. Except for Amy. That's cool. Men okej, okay, så Amy får fortfarande köpa cola. Men ingen annan får köpa cola. Det är ju hon som försöker sluta. Varför får hon köpa cola då? Det är ju väldigt märkligt, tycker jag personligen. Eller vadå, hon borde inte få köpa heller. Det borde väl vara totalt stopp. Since you are now willing to do whatever it takes, I would like all of the soda in this whole house to be placed on this counter right now. Are we ready? Are we ready? Okej, okay, de ska alltså leta upp all cola som finns i deras hushåll och sätta det på den här countern här. Vi gissar på att det kommer vara fruktansvärt mycket. On this counter right now. Are we ready? Can you guys help me with this? Yeah. Här kommer den. All the cola's here on this island. The secret stash. Jävlar vad de har. Oh, the secret stash! Kolla här. Okej, okay, så här är två hela förpackningar cola här. Sen har de i kylen massa lösa burkar. All the colas. Mer lösa burkar. Är det samma kyl? Out here on this island. Här har de någon liten minikyl fylld med bara cola och ingenting annat. The secret stash. Oj, under sängen. Cola under sängen. Nej, den är ju inte god. Den är ju helt ljummen och jävlig den. Man vill ju ha den kall för tusan. Om du nu ska konsumera i för sig och kyla 30 burkar cola om dagen. Det är jävligt mycket. Någon måste fan nästan vara ljummen. För man ska, då kommer inte hinna kylas ner. Om du dricker 30 burkar om dagen. Då dricker du för fan cola konstant. Jag menar, hur länge är du vaken på ett dygn? Så är 16 timmar. Det är ju 1,8 burkar. Det är nästan 2 burkar i timmen. Hon dricker alltså nästan en burk i halvtimmen. Om hon är vaken 16 timmar. Garderoben var det cola. Ja. Såklart. The secret stash in i garderoben. Bland trosorna. Där ska vi ha Coca-Cola såklart. Wow. Jävulen vad det är i burkar. Där står hon och bara ja, they're all mine. Fan vad gott. Det är som är precis som med Josh. Det är såhär bara, hon vill ju inte ge upp det här. Hon bara, hon vet att hon måste. Men hon bara, fan vad gott. Hon står och tittar bara, oh, väldigt gott med lite. A lot of cola, Amy. Amy. It's a lot of cola, Amy. And to make sure she sticks to that,
Dr. Dao wants to remove all other fizzy drinks from the house. Så det hon ska göra nu, hon ska alltså sakta cut down. Hon ska inte sluta bara rakt av, vilket jag tror ändå är rimligt. Folk är beroende av saker. Så det går inte bara stänga av rakt. Vissa människor klarar bara stänga av, men de flesta klarar inte av att bara så här, snap it out of existence. Så nu delar de upp här. Vilken cola är det hon ska få dricka? Är det den stora högen eller den lilla högen? I'm gonna now ask you and your family to open and pour out the rest of those cans. Oh no. Oh no. No, no, no. They couldn't open and pour out any cans. Why? It's a waste of, you know, I'm gonna eventually have to go out and buy it. Exactly. Vadå, är det att det är jobbigt för henne att hon måste gå ut och köpa? Och att hon känner att fan, det finns inte bara hemma, jag måste göra den här efforten för att få det på nytt. Men det är inte hela världen. Alltså man, hon har redan åkt och köpt dem här. Så ja, okej. Ja. Part of treating addictive behaviors is making it more difficult for you to get the substance that you are addicted to. Mm, jag köper det till viss del, absolut. Om det finns hemma så är det väl större... Vilken märklig bild, så som man tittar på hennes tätas. Då är det väl svårare för henne att liksom konsumera. Att bara gå, hon skulle ju kunna bara gå och hämta det. Om det finns hemma, hon vet, jag får inte dricka det för nästa vecka. Men jag vill ha en nu. Då är det ju lättare för henne att få tag i en och dricka den. Och, ja. And if you are allowing this to be in your house, you are setting yourself up for failure. Pour out these into the kitchen sink, please. Hon är inte game för detta. Hon bara, vad är det här för dumheter? Varför ska vi pour them out? Och han tittar ju också som, varför ska vi pour these out? Jag kan dricka dem. Since we are now enlisting your help and helping Amy. De är så jävla obekväma. De vill ju inte hela ut. Och de bara, nej. Vi har betalt pengar för dem där. You want me to do the first one? Yeah. Okay, come on. I'll do it. Okay. Han bara satt igång, han bara, nej, ni är fan för kassa alltså, vad håller ni på med? Nu tar jag bara tag i detta, så nu häller vi ut tweeten. You don't have to do it. You don't have to do it. I'll do it. Okay. You don't have to do it. You don't have to do anything I want to. Amy, my girl. De har inget val, det är för fan tv där, säger jag åt dem. Nu ska ni göra detta, vad ska de göra? Ni har tagit i tv-programmet själva. Vad ska de göra? De bara så, nej, jag tänker inte hälla ut det här, det kostar pengar. You don't do it. Don't do it. Please don't do it. Oj. Hon tycker inte om det här. Hon bara, it's a waste. Jag har lagt mina sparpengar på detta. All of that tells me how severe the addiction to cola really is. I would like... Men du har ju kvar cola dock. Alltså visst, jag fattar. Det är större att de kastar det. Men du har ju fortfarande kvar ganska mycket cola. Så att om det är rent addiction grejer så du har ju fortfarande ditt substance. To ask you pour one cola into the sink. One. No, at least one. No. I wanted Amy to be det var programmet. Det är så jävla, det är så jävla dumt bara. Amy, I want you to pour one cola into the sink. No. No, I can't do it. I can't do it. Just one. No, no, not the cola. I can't. Be the one pouring out some of the cola. It is a symbolic sort of ritual that says, I'm committing to this. It's a symbolic ritual, ja, absolut. Hon bara, nej du, vet du vad? Vem fan är du? Vem är du med din jävla 90-tals frilla att komma här och säga att jag ska göra saker? Nej, nej, nej. That won't mean anything. That's just gonna mean that. If it doesn't mean anything, then do it. Yeah, I thought she really was gonna... Åh, jävla, hon kokar! Hon bara, it doesn't mean anything. Hon bara, nej, if it doesn't mean anything, gör det då. Hon bara, try to change, but she seems like she's reluctant still. Wasn't too happy about that at all. Han hade det märkligaste skäggstubbet jag sett i mitt liv, tror jag. Varför har du bara skäggstubb på halsen och ingenting i ansiktet? Adam, du måste raka halsen, my dude. Too happy about that at all. No, that's not gonna make anything better, me spilling a soda. Then do it for me. I was just irritated. Hon kokar! Hon bara, nej, jag vill inte, vill du inte förstå? I have this one, I could spill this one. Okay, spill that one out for me. Okay, hon häller ut en. Are not working out. But this is not working out. Det hjälper inte, jag blir bara arg. I do not need therapy. I do not need therapy. Åh du, det... Jag vet inte om jag håller mig. Du blir väldigt lack, jag fattar. Du förlorar lite pengar och sådär. Och det är onödigt, men du blir ju väldigt, väldigt arg över den här saken. Och det är ändå så här fan... lite terapi skadar aldrig, tror jag. Instead of drinking her usual average of 30 colas a day, she must now make 58 cans last the entire week. Okej, så hon har 58 burkar att gå runt på under hela veckan. Det är fortfarande jävligt...
mycket. Det är för fan 20 liter cola. 20 liter cola på en vecka. Vänta nu. 20 liter delat på 7 är för fan. Det är nästan 3 liter cola om dagen. Det är fortfarande ganska mycket cola. Alltså fan, Emil, chilla. You agree that this, the next 7 days, is your cola. You're just gonna drink this the whole week? Yes. This amount? Yes. Det kommer hon ju aldrig klara. Man ser ju på henne redan där och bara, are you only gonna drink this? This amount? Yes. Yes, och förstår bara fundera på hur ska jag få in mer utan att det märks. What I want from you is a commitment. Right, I am committed, yes. Nej, det är du inte. Det är du inte. Det vet han också, han bara, det vet det fan om du är. Alltså, du kommer fan tjuvdricka mer cola. But she has had moments of realization where she is maybe starting to say, I need to make changes in my life. She's slowly dying at the age of 20, så absolut. Ja, men det kan inte vara vettigt att dricka. Hon drack 70 liter cola i veckan. Om hon dricker sina 30 burkar om dagen. Det är 70 liter. Det är jävligt mycket. Jag vet inte, ska vi räkna på det? Hur mycket socker är det i en burk? Alltså, general rule, there's 10 grams of sugar per 100 milliliters. Okej, så 10 gram per 100 milliliter. Det blir ju alltså 100 gram per liter. Det betyder att hon dricker 1 kilo socker om dagen. Det är ju helt sjukt. Hon konsumerar alltså 7 kilo socker i veckan genom att bara dricka cola. Det är inte ens maten hon äter. Det var en mindblowing siffra, måste jag säga. Gå ut i ditt kylskåp och plocka ut typ en liter mjölk eller någonting som är liksom en liter. Eller om du har förpackning som är 1 kilo. Och håll i det. Det är rätt tungt. Alltså 1 kilo är mer än vad man tror. Det konsumerar hon i pure sugar på en dag. Okej, Amy, du måste fan bromsa. Det är fan orimligt. It's Amy's first day on the new plan. She's supposed to cut down from her average of 30 cans a day to just 16. Just 16. Det är fortfarande väldigt många burkar cola. En vanlig människa dricker en. En. 2 max. Hon dricker 16. Ja, oh, det är fucking orimligt. Och det är det också att hon har cut down. 16 är the cut down number. By the end of day 1, Amy has managed to cut down a little. I drink 24 cans of soda, which is an improvement. My girl. Det är 8 mer än vad du skulle dricka. Nu har du stulit 8 burkar från en annan dag. Hur går inte den logiken ihop? Det är så att du vet ju att du kommer få abstinens. Så varför dricker du? Varför gick du liksom över med 8? Du har nästan snutt en halv dag någon annanstans i veckan. Om du inte ska köpa fler. Hon ska ner 6 burkar mindre än vad hon brukar dricka. Jag förstår inte hur ens addiction kan vara så stark till just en sån grej. Jag fattar om man är beroende av cola så att man kan få abstinens. Alltså av socker. Det förstår jag absolut. Men det kommer man ju över ganska snabbt. Och det är också bara får du typ ett glas så är den abstinensen borta. Du behöver inte klunka typ så flera liter. Jag förstår inte det här. Varför kan du inte sprida ut det? Lev med abstinensen. It's day 2 and Amy's assignment is to reduce down to 12 colas. To help. Oj, dag 1 16, dag 2 12. Hon höll ju inte i 16, hon drack 24, så det jag var siktade på idag. 22. To start her day, Amy's mom offers a smoothie for breakfast. Vad är det? Va? Dricker hon cola till frukost? Det är ingen frukost. Hennes mamma bara, jag kan göra en smoothie till dig istället för att du dricker en burk med cola. Hon bara, nej, imorgon, jag vet inte ha det nu. Hon har ju redan colan i handen för fan. Men man kan inte dricka en burk med Coca-Cola till frukost, det är ju helt sjukt. Middle of day 2. Amy has already failed to keep her daily goal of 12 colas. Instead, she has 24. Du ska inte ner någonting. Du skulle komma ner till 12 och du håller bara, ja men 24. Det är för fan det dubbla mot vad du ska dricka. Maybe tomorrow I'll start. Sluta med det, maybe tomorrow I start. That's some fucking bullshit right there. Alla som är så här bara, men jag börjar med det imorgon. Nej! Det kommer du inte göra. Du kommer inte göra det. Sluta ljug för dig själv. Sluta ljug för alla andra. Gör det nu eller gör det inte alls. Or maybe not. Nej, precis. Or maybe not. Det går inget bra då. Amy only has 10 colas left from the 58 she was allotted for the week. Hon har 10 color kvar hon får dricka på hela veckan. Hon är på dag 3. Man bara, du har inte tänkt igenom det här överhuvudtaget. Du handlar ju bara på din impuls och din abstinens just nu. Du måste ju förstå, du kommer ju få abstinens, absolut. Men ta dig bara igenom det. Har du typ inte hemma. Cut it out. Åk ut och kampa eller någonting. Vad fan vet jag. Åk iväg, lämna hemmet och var borta typ en vecka. Det är nog det bästa sättet för att göra det. Bara var bara någonstans där det inte finns. Och må lite dåligt ett tag. And she heads to the supermarket to restock. Nej. Nej du, stopp. Stopp, vad gör du nu? Nu förstör du får inte handla mer. It's my best friend.
Du är så fucking weak. And that's it. I'm done. Over the next 3 days, Amy continues to spiral out of control. Åh, det går så jävla dåligt. Amy, för fan. You weak motherfucker. Kom igen nu. Kämpa lite. Försök åtminstone. Jag blir fan frustrerad på det. Du försöker ju inte ens. Amy does not seem like she wants to listen. She's not stopping. She's not stopping. Jag märkte det. Det går inget bra för Amy alltså. While she was given a target of 58 colas for the week, she's had over 160. Jävlar, hon hade... Du får dricka 58 och hon har druckit 160. Det är tre gånger, det är två gånger så mycket till. Det är liksom tre dubbelt. There hasn't been no progress at all. And am I disappointed at myself? No. Am I disappointed at myself? No, no I'm not. Det är för att du är dum i huvudet. Hur fan kan du inte vara disappointed at yourself? Du har ju failat så fruktansvärt brutalt. Då vill du inte ens försöka. Om du inte är besviken på att du misslyckades, då vill du ju inte från början. The specialists return on the seventh day to confront her about her relapse and see if they can get her back on track. Ni kommer aldrig få henne back on track. Jag vet att ni sitter där så glada ut. Jag är inte hon i för sig, hon är fan sur. Men han ser glad ut. Ni kommer aldrig lyckas med det här. Hon måste vilja själv. When did it fall apart? I didn't cut down. When did it fall apart? Jag försökte inte ens. This is too short for me just to quit out of nowhere. How much time do you need? Ja, du är svår, Amy. Du är så jävla dålig. Du försöker bara skjuta på problemet. Hon bara, ja, det här är för kort med tid för mig. Cut down, jag kan inte. Hon bara, hur mycket tid behöver du? Hon bara, Amy, are you an addict? Not an addict, no. Ja, det är du ju. Amy, are you an addict? Hon bara, no, I'm not an addict. Vadå, nej? Du vet ju om att du är. Du är 20 år gammal. Du ska fan förstå att du är en addict. Are you? I'm just a soda lover. I'm just a soda lover, din idiot. Amy. Jag läser brev och hon bara, I enjoy soda, so that's... It's a little more than enjoying. Enjoying a soda is having a soda a day. Hon bara... Vad vet du om en enjoying soda? Being hooked is when you have to have it every hour, hour in, hour out, despite making commitment and looking me dead in the eye and saying you were gonna... Man bara, hur förstår du inte detta, Amy? Du är dum i huvudet. Amy, are you gonna try to cut down? Alltså jag, nu har jag jobbat som producent så jag vet lite hur det funkar när man spelar in såna här grejer. Nu har ju någon annan, någon producent i rummet har ju sagt till honom bara, kan du säga den här, ställ den här frågan till Amy, för den är så jävla onaturlig för honom att säga. Lyssna på honom. Amy, are you gonna try to cut down? Amy, are you going to try to cut down? Man vet bara att han ska vända sig och titta bakom kameran och bara så här, did I do good? I'm concerned, but what I heard from inside, she seemed like she still wants to change, but I just don't know when she'll accomplish that. Hon kommer ju inte lyckas om hon inte vill på riktigt. Hon vill ju uppenbarligen inte på riktigt, hon fortsätter ju. Hon förnekar och hon smusslar och hon fortsätter. Det var sådana här tejpor, jag älskar dem, jag hatar dem samtidigt, de är så jävla dumma. Titta på de här blickarna nu. Da-da-da! Flyga ut henne någonstans i skogen. Bara så här. Nu åker vi ut och kampar en vecka. Vi bor i den här stugan. Det finns inga mataffärer på flera mils avstånd. Du kan inte få tag i den här skiten. Det är så hon kommer vänja av sig. Punkt slut. Tack så mycket för att titta. Jag tyckte videon var rolig. Om du gjorde det och inte redan prenumererar på kanalen, gör det. Jag släpper 4 stycken sådana här videos i veckan. Om vill du inte missa, klicka på ringklockan och så vidare, så att du får en notis när jag släpper någonting nytt, så att du inte missar det. Ett extra stort tack till som like, kommentera, dela mina videos och prenumerera på YouTube-kanalen. Det betyder så mycket för mig och kanalen. Hoppas jag verkligen ni vet. Så får ni ta hand om alla kings. Kommer jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses vi när vi ses. Oj!